faen, jeg holder på å kysse på meg. I'm holding to kisse på meg. Er du på? Skift det jævla fitt-telefonen. Kom, kisse på meg. Hei, mine fogla-biter. I dag så skal jeg gjøre en liten blandet video. Jeg skal presentere vinneren for denne glassmaskinen jeg har lottet ut. Og så skal jeg se noen saker fra en K-Zap. Og noen saker fra en Chicken. Men først og fremst så, om ni inte följer min Snapstory så vet ni inte detta, men jag har skaffat lösår. Sitter fast med så här tejp här. Det var mamma som satte i det, för jag pallar inte betala typ 2-3 tusen för att de ska göra det. Så jag gick lika bra att sätta i det här hemma. Eller bara säga det snabbt, så att ni vet om det. Då börjar vi. Från ksap.com eller .se, alltså jag vet aldrig om det är .com eller .se. Så kan man då designa egna skal och skins. Och för er som inte vet vad skins är, för det visste inte jag heller. Det är något skinn typ, eller liknande skinn. Som man, alltså, hur fan ska jag förklara? Man sätter det på datan för att skydda den lite mer. Så då har jag designat ett sånt här då. Och nu vet inte jag om detta kommer passa, för jag visste inte vilken MacBook jag hade. Så här 13, alltså så här nummer. Så att, det blir säkert bra. Ja, men då ska jag visa det vad jag har gjort här. Jag ska förklara lite hur jag gjorde också. Här är då skalet. Till min data. Alltså jag hoppas på gud att det passar. Jag slänger in en bild här om det passar. Och då står det folk som säger att det inte går att köpa kärlek. Har du och fan inte smakat choklad. Så det är lite choklad här. Och jag har gjort det svart bak. Va? Men så har jag gjort det svart bakgrund. Så det kommer att se som en svart MacBook. Det jag gjorde var att jag hittade en sån här translucent bild på Google. Och så tog jag lite snyggt typsnitt där. På deras hemsida. Och sådär, man kan designa hur man vill och äpplet kommer fortfarande kvar så att folk vet att man har en MacBook liksom. Så det är det, och det ska jag sätta på sen då då. Sen har jag då två skal till min mobil då också. Jag har, okej, det första skalet är såhär. Jag har iPhone 5S som någon undrar, jag vet att det är jättemånga som undrar. Jag förstår faktiskt inte varför ni undrar vad jag har för telefon liksom. Blir ditt liv bättre då eller? Men på denna så står det Real Friends Show Me Their Boobs. Jag tycker att den passar in på mig för att jag älskar bröst och jag tycker att... Så den, och det verkar vara riktigt bra kvalitet faktiskt. Och så är det så här röd här på boobs och svart här på den andra texten. Sen på det andra så står det I hate being sexy. Sexy med rosa text, yeah. But somebody has to do it. Och... titta, dessa skalan gjorde jag lite annorlunda. För att jag var lite sneaky bitch och gick in på spreadshirt.com eller SL, vad fan det är. Man har massa motiv där. För man kan ju göra egna kläder och sånt. Och skitsamma, jag ska inte snacka om dem. Because... Men så hade de motiv där och de har så här skitmånga motiv. De har mycket fler än K-Zap. Och de, alltså, de hade lite mer som passar mig. K-Zap har också jättefina motiv. Men jag kände att det ska vara lite Tova-style här då. Så tog jag dessa motiven här. Och drog till min skrivbordsduk. Kom jag på ordet själv? Nej, det heter så. Och sen så bara satte jag lite där. Så om du inte hittar några motiv som passar dig eller bra bilder på Google. Så kan du ju gå in där och ta någonting för det. Var lite sneaky, vad fan. Ingen som märker det. Alltså, ett sånt här skal, man kan designa hur man vill, kostar bara 300 spänn för mig. Och det är ändå billigt. För till exempel på Spreadshirt, alltså jag vill inte snacka om dem egentligen. Because they don't deserve it, nej, ska jag. Alltså, de har så här, ju mer grejer man lägger på, desto dyrare blir det. Och det har de inte här. Alltså, du kan lägga på hur mycket du vill och det blir inte dyrare. Har jag för mig i alla fall. Jag fick sätta en rabattkod till er, because I'm so fucking snäll. Och ni får 20% rabatt om ni skriver chokladbitar. Jag ska kolla så det är rätt nu. Nu är jag på fel jävla mail här. Men vad fan? Ja, jag var på fel mail, jag pannat låg ut. Men ja, ni skriver chokladbitar eller chokladbitarna. Jag tror det är... Nej, ni skriver chokladbitar och så får ni 20% rabatt. Så då blir det ju lite billigare i alla fall. Så det hoppas att ni är glada för. Och ja, vad är det från ksap.com? Jag gillar verkligen den sidan. Jag ska nog fixa lite fler. Om man är en klump som jag så är det bra att ha skal. Och till dator. Och till datan också. Because då skyddar man det. Och då är den snygg samtidigt som man skyddar den. Förstår ni? Okej. Okay. Så ska jag gå vidare till Chicken-haulen. Jag tänker att jag tar alltså ksap och Chicken. Det är ändå två olika sidor. Så jag kan ha dem i samma video. Okej. Okay? Det första jag fick från Chicken var ett par jeans. Och de är så här, alltså de är jättesnygga. De sitter så jävla bra där fram. Men alltså jag har något sånt här att jag måste ha snygga röv i jeans. Alltså det är bara så här,
Bara erkänna nu, när man går på stan, man kollar på folks rövar, oavsett vilken beläggning man har, man kollar på allas rövar, det är bara så. Står du i rulltrappan och någon står framför dig, då kollar du på dens röv. Du kan ju liksom inte kolla någon annan, så man kollar inte på folks rövar. Jag gillar dessa jeansen jättemycket. Men jag tycker fickorna sitter för långt upp. Jag tycker verkligen det. Och jag får snyggast röv när fickorna sitter långt ner. Men det är ju smaksak. Men annars tycker jag de är jättefina, så jag vet inte riktigt om jag ska vänja mig vid dem eller om jag ska ge dem till my homie Emilia. Ja, jag får tänka på det, men annars var de jättefina, superbra kvalitet och jag älskar så här hålen. Och det bästa av allt, kolla, jag är så här 1,57. Eller jag är ganska kort, eller jag tycker inte själv att jag är kort, men andra tycker jag är kort. Och så, i och med att dessa är så höga, så blir det inte så här, vad heter det? Så här en mask här nere, så när de brrr, ni vet. Dessa går helt ner till mina fötter, eller ja, typ. Och det har jag aldrig varit med om i hela mitt liv. Det är därför också jag vill ha kvar dem, för att jag har aldrig varit med om det i hela mitt liv. Short girls problem. Nästa sak jag fick, en tisha. Hur fan kunde jag säga tisha? Och så står det my... Hon är flyttad på dig. Så står det my other t-shirt is Chanel. Och denna, den är ju väldigt stor då. Alltså förlåt att jag kollar dit, jag måste sluta. Men det är bara, jag måste se om den filmar eller inte. För den slutar filma hela fucking tiden. Men det jag tänker göra med denna, det är att jag tänker klippa den till magtröjan. Det tänkte jag från början. Men sen var den stor också, så jag tänker att jag klipper lite här så det ser lite slitet ut. Och där, och här då. Och så tänker jag ha den till en kjol. För att jag tycker det ser så tumt ut när det inte är någonting där nere. Och jag passar inte i vitt, så därför måste jag ha en magtröja om det är vitt. Så ja, det var den. Och nästa sak är lite otippat, men jag tycker att jag tar den till vardags. Det är en palettkorsett. Jag vet inte om ni ser, men det är en så här korsett här bak. Väldigt uttöjbar. Om ni vet så gör jag på dans. Och ibland så ska man ha palett och sånt där. Och jag har fan inget i palett. Så tänkte jag att denna kan vara fin. Jävligt bra kvalitet. Och så här, sen kan man också ha när man ska på fest. Kan man ha, nu går inte jag på fest. Och det är inte för att jag inte vill, det vill jag faktiskt inte, men ingen bjuder mig. Eller om någon bjuder mig så är det så här 30-åringar killar, man bara, no please, no. Men ja, vad snackar jag om? Och så kan man ha dem till kanske en skinnkjol eller så kan det bli snyggt och sånt där. Så den är jag jättenöjd med och ja, den är fin. Nästa sak jag fick ska jag ha som pyjamaströja för att se lite ut som en sån, men den är jättemysig i alla fall. Det står I love Nutella. Jag önskar det hade stått I love choklad, men Nutella är ju en sorts choklad, så den passar in på mig. Jag ska ha den som pyjamasdag, men jag tycker att den är jättegullig, jättefin. Alltså det är bara så här, jo, jo, jo. Så den är jättefin och jag bara kollar på den själv och bara, ni får inte se. Men ja, Sådär ja. I like it very much. Sista sak jag fick hem är också... Vadå är också? Det är ett par shorts. Jag vet inte om ni ser, men de är så svarta. Sen har de ett konstigt material. Men alltså man ser inte det så tydligt ändå. Så ja. Det är så som jag gillar jag fett mycket. Förutom att fickorna är högt upp. Alltså, och då ser det ut som att jag har en liten konstig röv. Men det är bara jag. De här shortsen har jag haft jävligt mycket användning för. Jag är inte sån som kommer gå i shorts i sommar. För jag... Alltså jag tycker det känns så naket. Men dessa, alltså de sitter så bra här nere. Så det går verkligen under röven. De åker inte upp i röven och sådär. Men som jag redan sagt innan, tror jag att jag har sagt, att jag kommer bara gå med långa t-shirts och knästrumpor i sommar. För jag går inte med shorts, för det är inte min grej. Jag tycker jag ser lite tjejig ut då typ. Alltså jag är ju en tjej, men jag vill inte se för tjejig ut. Om jag förstår vad jag menar. Ja, okej. Men så det är dessa och jag tycker de är, alltså jag har aldrig heller, alltså jag har haft många shorts och jag hatar shorts. Det går ju verkligen ihop. Men jag har haft många shorts i mitt liv och jag har aldrig haft sånt här skönt material. Alltså verkligen, jag älskar verkligen dessa shortsen. Verkligen. Och det var faktiskt allt från Chigelle. Ja, denna videon kanske blev lite lång, men... Jag glömde ju fan säga vinnaren till den här jävla glassmaskintävlingen. Nej, sa jag fan inte. Okej, vänta, jag måste kolla vem det var nu. Tjejen som vann heter Emmy... Och Elin Girl, jag lägger in en bild här på deras kommentar så ni vet exakt vem det är. Det du kan... Ska man säga? Grattis för... Jag kanske kan säga grattis för... Ja, grattis för vinsten. Jag hoppas du blir jätteglad när du får fram den. Men för att få den så måste du mejla mig och så här adressuppgifter, mobilnummer och sånt. Så mejlar jag det vidare till henne. Så mejla mig. Du kan mejla på... Ta på tovabullen@hotmail.com, för det är min business mail. Och till er andra som mejlar mig, ni får mejla på mina chokladbitar@hotmail.com, för jag på tovabullen@hotmail.com så svarar jag, alltså gud vad mycket, då svarar jag inte på vanliga grejer där, för att jag
Jeg vil ha det i en separat mail, så har jeg business på den andre siden, ok? Forstår du hva jeg mener? Jeg kjenner meg kul, jeg er så business med på. Når man mailer meg på tobabullesnabla.com, så skriver vi typ så her rubriker, så jeg har fattet at det du typ skriver bare så her bare, jeg vann, eller noe sånt. Og ni skal vite at jeg lotter ut vinnerne, så det er altså vanlig en skriver, de kommer ikke få høyere chans å vinne. Så her, og jeg er ledsen til alle som ikke vann, men som sagt, det kommer komme flere greier, så hold ut. Nobody takes illa opp her, for jeg lotter ut dem, og det er rettvis, jeg... Altså, forlåt, jeg står og kollar på min røv, men altså, når jeg står her i mine menstruser, så iblant får man gull i røv i menstruser. Så jag grattis till din pris och jag hoppas du blir jättenöjd med glassmaskinen. Glassmaskinen när du får den. Så maila mig nu och skriv adressuppgifter, mobilnummer och allting de behöver typ. Det löser sig. Woo! Det kommer ordna sig. Det gör det alltid. Det kommer fixa sig till slut. Hoppas ni tyckte videon var jätterolig och att vi ses i nästa. Annars blir jag arg. Puss hej då mina söta små sötnosa. Mwah.